Här är det en sån här ändringskvot ska räkna ut här. Genomsnittlig viktminskning per vecka, då blir ju det enheten kommer ju ha kilogram per vecka. Och då ser man ju att man ska ta förändringen i vikt, man kallar det för y där, och delat med förändring i tid då, som är 20 veckor där. Och sen så blir det ju 97 minus 120, man ska räkna, ja då blir det ju negativt svaret där. Så ställer man upp det så. Och då blir det minus 1,15 kilogram per vecka här. På motsvarande sätt gör man väl uppgift B och C sen. Det här är en väldigt vanlig uppgift på nationella prov. Antingen att man får räkna så här på en tabell eller så är det en graf som man får titta på.